Mumma! Det är derby. Åh, vilket väder vi har. Alltså det här är ju smått fantastiskt egentligen hur det kan vara i maj. HIF möter MFF i säsongens första derby. Vad säger ni? Max Wiman, Sydsvenskan, Marian Svab, Helsingborgs Dagblad. Jag tänkte precis innan på att jag såg MFF Häcken i Allsvenskan förra söndagen och satt i vinterjacka. Och nu står vi här i t-shirt. Jag har inte ens jackan med mig. Så det är snabba ryck. Alltså förutsättningarna är det bästa. Liksom folk, man ser folk runt här har förväntningar lite sådär lagom spänta. Och så har vi ju fått två stycken laguppställningar också som vi har diskuterat där. Det ser väldigt spännande ut, en del överraskningar. Ska vi ta det på en gång? För det är det allra färskaste. Du är inne på överraskningar. Ja, det är två älvor som faktiskt förvånar, måste vi säga. Yes, Max är gäst, han får börja. Så, ja, det är kanske inte så förvånande med MFF ändå. Men vi förväntade sig att det skulle göras en del förändringar jämfört med cupfinalen eftersom den tog mycket kraft. Det kanske är lite överraskande då att man har valt att bänka Anders Christiansen till förmån för Erdal Rakip. Den hade jag inte riktigt sett komma. Jag trodde snarare att man skulle möjligtvis vila Oskar Lewicki. Å andra sidan spelade ju Lewicki bara 51 minuter. Det betyder alltså att vi har ett MFF-mittfält med då Tobias Sana, Erdal Rakip, Oskar Lewicki och Magnus Wolf Eikrem. Ja, stämmer. Och det innebär då att Magnus Wolf Eikrem går över på vänster sida, vilket passar honom bäst. Att Tobias Sana får chansen eftersom han använder Jo Inge Berget som anfallare. Och Tobias Sana har då den senaste veckan varit pigg på träning och gjorde ett väldigt piggt inhopp mot Häcken också. Så det var ingen överraskning att han fick chansen från start faktiskt. Om vi då går över till HIF så är det ett namn som förvånar oss här, Marian. Det är knall kanske att ta i, men ja, det är nära på. Ja, men, grejen är den, om det är de som har sett bra ut på träningarna i Malmö så har Johan Mårtensson överhuvudtaget inte tränat varken fredag eller lördag här. Att sjuk hette det. Och i princip bara joggade bredvid lite grann vad jag lever med boll igår i den under den matchförberedande träningen. Nu väljer Henrik att stoppa in Johan Mårtensson där tillsammans med Anton Wede och Martin Krisse. Så att det är Darijan Bojanic som får börja på bänken som i princip har spelat varje minut förutom när han har bytt ut. Men han har startat varje match. Väljer kanske ett litet mer fysiskt mittfält, mer löpstarkt Henrik. Han är nog rätt så rädd. Jag skulle tro att han räknade med Christensen till exempel. Och att det skulle gå undan. Christensen är bra på att transportera boll snabbt. Och det är ju Erdal Rakip. Och det är det. Alltså, det har varit ganska lätt att spela sig igenom HIFs mittfält. Det är det jag tror han försöker låsa upp här nu. Men det betyder också att HIF och Henrik Larsson plockar bort lagets mest kreativa spelare som har gjort 3 mål, lika många som Jordan Larsson, också en av lagets bästa målskyttar alltså. Men det ser ju ut som att det kommer att hänga nu på yttergubbarna, på kantgubbarna här, på Christensen. Anton Wede och Mårtensson kommer att vara lite extra sköldar åt backlinjen. Får täppa till där, för där Norrköping spelar sig in bakom hela tiden. Det är en ytan på Kujovic som skarvade vidare, så kom de i fart. Så de blödde ju rejält centralt. Nu tror jag att det mesta offensiva kraften HIF lägger här på, det är på Christensen attackerade. Det är de som måste leverera bollar fram. För Johan Mårtensson har ju inte den foten, inte Anton Wede här, med all respekt. Och då har vi pratat mittfälten, men det består ju mer än mittfälten lagen då. Målvakterna är som väntat Johan Wieland i MFF och Tomer Kensinski i HIF. Backlinjen då, Max? Ja, den är också förväntad kan man säga. MFF väljer ju att sätta unge Frans Brorsson på bänken nu när Rasmus Bengtsson är frisk igen från sin hjärnskakning. Så att det är Tinnerholm, det är Bengtsson och Arnason mitt centralt. Och han väljer att fortsätta med Pakonat på vänsterbacken. Hade väl lite tankar på att han skulle välja Jotun, men tror att han väntar med det valet till nästa helg. Att han tänker lite defensivt här. Eftersom Pakonat har gjort det bra bakåt så att säga. Och i HIF så startar legendaren, den evigt unge Kristoffer Krisse Andersson. Han berättade igår att jag sa, fan, jag har aldrig svalt så många flugor som jag gör nu på träningarna. Det är ju såklart när han gör maxlöpningarna. Och det är det som har varit hans styrka. Så att lite grann kommer det bli så här med tanke på hur att han har lagt av egentligen är att de här 5-6 maxlöpningarna som han gjorde för kanske blir 3 nu istället längs med kanten. Han kommer nog till att försöka hålla rent på sin kant. Han kommer ju få en utmaning med Eikrem där ute. Jag vet inte, det vet Max bättre om när anfallsparet i Malmö
Är det en försvagning att Rosenberg är borta eller hur kommer det att ja, det är ju så att det blir ju som väntat ju Inge Berget och vidare Örn Kjartansson som spelar där framme. Visst är det en försvagning, det är definitivt. Samtidigt, det har skett något konstigt därför att Kjartansson har spelat bättre utan Rosenberg. Det är precis, man har tagit ett större ansvar nu. Och han ligger liksom längst fram och så sliter Berget där bakom. Det jag tänker på kanten där för det är ju i och för sig härligt med de här gamla som en sån här match kan Kristoffer betyda jättemycket tror jag för HIF med all det hjärtat. Men jag tror inte det i första hand Ekrem han kommer att få brottas med utan det är Pakonate. Pakonate kommer att ransonera sina löpningar men när de kommer så är de faktiskt rätt vassa. Väldigt snabba. Ekrem kommer att söka sig mer inåt mitten och lämna kanten fri. Jag kommer omedelbart att tänka på en sån offensiv raid som Pakonate hade i Champions League. Nu minns jag inte mot vilket lag men det var... Donetsk. Det var det när sen Rosenberg gjorde segermålet. Det stämmer. Och i anfallet i HIF så återfinns såklart Jordan Larsson som varit nummer ett bland anfallarna i HIF och med honom Linus Hallenius. Linus Hallenius tillbaka, startade på bänken mot Norrköping. Rosick fick väl chansen där men ja, alltså det klickade ju inte riktigt. Och det beror på att hela laget inte fungerar utan varför passiva. Där måste HIF, det är en av nycklarna för HIF idag är ju att de måste sätta sina två anfallare i spel. De fick inte dem i spel överhuvudtaget i Norrköping för att de väntade ut Norrköping. De backade, började någon slags... Och det blev aldrig någon press. Kommer aldrig upp i press. Idag måste man sätta press på Malmös backlinje och det måste synka. Det måste mittfältet följa med. Backlinjen måste kliva 10 meter upp. Och det är det som HIF har... Ibland har det fungerat. Då skapar de tryck som i andra halvlek mot AIK. När hela pressen, när alla följer med i pressen. Men allt för ofta har det sett ut så att Jordan har börjat pressen. Hallenius börjar pressen. Och så vänder de sig om. Hej, vad blir ni andra av? Och det är det jag menar. Det måste fungera över längre perioder också i matchen. Då tror jag faktiskt Helsingborg eller HIF har en rätt så bra chans här idag. Det måste funka. Max, jag måste fråga dig också. Efter inledningen av den här säsongen med förlusterna mot... Ja, de vann ju mot Norrköping hemma och sen förlusterna mot Jönköping Södra, GIF Sundsvall. Sen vann man mot Elfsborg. Och efter de här två förlusterna, sen har alltså Josimar Jotun och Vladimir Rodic, som ju var väldigt bra under stora delar av förra säsongen, i princip varit rätt och slätt bänkade. För dig som följer MFF och nagelfar dem verkligen, vad säger du om detta som Allan Kuhn gör? Nej, men egentligen så är det ganska rimliga saker som har hänt. Man kan säga att Josimar Jotun var väldigt bra på försäsongen och i kuppen nu också. Men Vladimir Rodic har kämpat med formen hela vintern. Och när man tar avstamp i Elfsborgsmatchen så är det ganska enkelt. MFF hade enorma problem i sitt försvarsspel. Jotun spelade väldigt högt och är inte någon extremt bra försvarsspelare. Vladimir Rodic fuskar lite med hemjobbet ibland, även om han spelar högerback i landslaget. Det var två spelare som gjorde svaga defensiva insatser som har försvunnit ur laget. Samtidigt som laget har liksom tagit en defensivare profil. Så att det är egentligen inte så överraskande. Det var väl mer överraskande kanske att Rodic försvann ur truppen helt senast. Men nu är han tillbaka igen. Han är ju en, som inhoppare kan han vara väldigt vass. Vad säger Guillermo Molin så att inte vara med i startelvan? Nej, jag tror han blir nog lika besviken varje gång han inte är det. Och han pendlar lite grann i truppen. Det är liksom, man ser hans status, den går lite upp och ner. Samtidigt så var han kom in mot Häcken, han slog första straffen. Han vet att han är där och hugger. Så att, jag tror att han biter ihop och är sugen på ett inhopp. Där jag tror, när Marian pratar om mittfält, jag tror ju att en nyckel blir att Anders Christiansen var magnifik mot Häcken men sprang kopiöst mycket och det är möjligt att han har känningar helt enkelt, att han är trött. Han har ju inte spelat fotboll på 1,5 år innan han kom till Malmö. Men frågan är om Erdal Rakip kan fylla, det är samma typ av spelare, men frågan är om han kan fylla den rollen fullt ut. Jag är inte helt säker på det. För Malmö blev annars nyckeln då att de inte så snabba mittbackarna Bengtsson och Arnason får hjälp av Lewicki och håller kontroll så att de håller Jordan Larsson och Hallenius utanför. Så att det inte blir djupledsspel. Men det känns som att MFF har en helt galen bänk idag. Ja, men så är det. Och det är så i varje match nu. Vi har ju diskuterat mycket om... Och även vissa spelare har ju antytt att det kanske är så att truppen är för bred när det inte blir Europaspel. Daniel Andersson säger nej. Och han har ju rätt så tillvida att om han kan hålla alla spelare på humör så är det ju perfekt att kunna göra de här bytena. Men man har ju sett tendenser kanske till att några spelare har hängt med huvudet. Och det är ju viktigt att få upp det definitivt, alltså om det ska fungera. Sen ska man ju komma ihåg att det här kuppdramat
Jag tror ju som Marian säger att HIF har en mycket bra chans idag, därför att det sitter i både huvud och ben, och framförallt i huvudet måste det göra. För många av de här spelarna är ju inte Skånederby det största de har varit med om. De har ju inte den bakgrunden, förutom Malmökillarna så att säga. Så att, jag tror att HIF har väldigt stora möjligheter att ta hem den här matchen idag faktiskt. MFF har ju 4 raka segrar i Allsvenskan, en söndag cup-debaclet med allt vad som händer där, och det tyngsta av avslut för ett lag att förlora på. Men Marian, du var inne på det. HIF fick en rejäl snyting mot svenska mästarna senast. Hade 3 raka segrar innan dess. Så att det är inte bara MFF som kommer med, ja, vissa tveksamheter. Alltså hade det varit förra året de hade åkt på den smällen i Norrköping, då hade jag, tror jag, liksom de hade kommit över den lite lättare. För då var de inte i närheten av topplagen. De förlorade 2 derbyn ganska klart också dessutom under säsongen. Men jag tror att utifrån det som hände mot AIK så hade de nog förhoppningar om att de visste om att det var en svår bortamatch, och de visste att de mötte svenska mästarna. Men de trodde nog att de hade kunnat närma sig, att de har gått framåt lite grann. Men jag vet inte om jag fick några svar överhuvudtaget att laget har gått framåt. Att jag tycker man i vissa avseenden stampar fortfarande på samma fläck. Och är, som sagt, jag trodde också att de hade närmat sig lite grann. Men de var i princip, matchen var över på 36 minuter. Det tror jag inte den kommer vara här idag, va? För det är lite andra förutsättningar i derbyn. Derby lever lite grann sina egna liv, som det heter. Och det stämmer nog lite grann. Det beror också lite grann på, vill lagen ha en ordnad match, vanlig fotbollsmatch, eller är man beredd på ett derby? För det är jäkla skillnad. Det såg vi nu till exempel i Stockholmsderbyt mellan Djurgården och Hammarby. Djurgården ville ha en vanlig fotbollsmatch, som i serielunken. Hammarby, de var inställda på derby. Och det är det, vilket lag är inställt på derby? Där tror jag då att HIF får en liten fördel. Ja. Samtidigt som Allsvenskan är väldigt konstig. Jag satt och tittade på HIF och AIK och var oerhört imponerad av HIF. Ja. Sen såg jag AIK Jönköping och insåg att jag kanske inte skulle vara så imponerad av HIF, utan jag kanske skulle vara snarare fundera kring hur dåliga AIK är. Ja. Så att det är väldigt svårt att nu säga var sen står. Men det där med att derbyn lever sina egna liv. Frågan är hur mycket de egentligen gör det i det här sammanhanget. Du nämner då Djurgården HIF. Djurgården har haft väldigt svårt mot Hammarby i just derbyn. Och tittar man på historiken HIF-MFF så är det så att det är 9 matcher utan HIF-segrar. 5 segrar för MFF, 4 oavgjorda. Och den senaste segern, det var faktiskt där nere i Malmö med attacken på Per Hansson, som ju alltså inte var en, så att säga, riktig seger på plan. Ungefär som då... Jag tror vann en cupmatch. Ja, jag tänker i Allsvenskan nu. Allsvenskan, okej, förlåt. Ja. Jag vann inte supercup. Jo, det var den. Jo, de har vunnit. Vann definitivt. Visst, de vann definitivt. Nu pratar jag Allsvenskan här då. Så det var helt rätt, man. Men ändå, man får ju alltså gå tillbaka ända till på våren 2010 för att hitta en seger på plan i Allsvenskan för HIF. Så lever derbyna sitt eget liv. Jo, men jag tror alltså också, när man refererar till de tidigare derbyna, så är det ju så att om du tittar på Malmös trupp, så från 2010 finns det inte en spelare kvar. Inte från 2011 heller, knappt från 2012. Alltså det är så stora förändringar så att man kan inte fästa för stort värde vid de gamla matcherna heller i det fallet. Utan jag tror att framförallt för HIF så lever derbyt ett eget liv i det här fallet. Jag tror det betyder mer. Och det är inte så många kvar i HIF heller, för det har varit stora förändringar de senaste åren. Vet du vilka som har gjort mål för HIF mot MFF i dagens trupp? Jag har gjort ja, lite trupp. Chrisse måste ha gjort något. Chrisse gjorde det 2001. Jag vet inte om Peter Larsson har nog inte gjort något där, va? Nej, jag tror inte det. Nej. Men det finns en till faktiskt som är med i truppen idag. Nej, nu sätter jag dig lite på jobbiga prov här. Men för inte så länge sedan, nere i Malmö, Mikael Dahlberg. Aha, ja, okej. Okay. Ja. Så att det finns några som ändå vet hur man gör mål på MFF här. Om vi ändå pratar med Micke Dahlberg, storlek och kart. Alltså det, vi har en annan detalj idag som kommer givetvis bli superviktig. Det har man nästan sett hela Allsvenskan, fasta situationer. Helsingborg från att ha börjat på en väldigt låg nivå och slått bort väldigt mycket, så har man blivit bättre på det. Sen är man fortfarande väldigt dåliga på att försvara fasta situationer. Jag vet inte hur det är med Malmö. Malmö har haft vissa problem med att försvara sig, men samtidigt så ger det ju en öppning till MFF. I och med att man har gett plats för Magnus Wolf Ekrem nu, och han slår alla frisparkar och hörnor, och han har en extrem precision. Så alltså det ligger bakom väldigt många mål. Så har det ju blivit från att vara, precis som för HIF, en katastrof anfallsmässigt, till att bli ett vapen. Definitivt.
Henrik Larsson har ju pratat inför det här att MFF har stora kvaliteter i sista tredjedelen. Det är ju indirekt också att säga att man inte är riktigt lika bra åt andra hållet. Ja, men det är det. Därför måste pressen fungera, den samlade pressen, pressspelet. Första pressen från Jordan Hallenius och sen att de fyller på och vågas lyfta backlinjen 10 meter. Gör man inte det så är man såld, för då kommer Malmö hitta in bak, för de är så mycket rörliga, snabbare ett mittfält. Alltså det ser de om du jämför. Det är ju där Malmö har gjort den stora förändringen med början i Elfsborgsmatchen. Därför att i Allan Kuhns fotboll från början så skulle alltså ytterbackarna, Jotun och Tinnholm från början, de skulle starta när MFF fick boll långt upp på offensiv planhalva. Vad man gjorde inför Elfsborgsmatchen, säkert efter samtal i gruppen, var att man bytte till Paconato och man bestämde att båda backarna stannar nere. Mm. Alltså man spelar mer traditionellt 4-4-2. Man försökte ett tag med att låta en ytterback sticka iväg. Men det blev fortfarande mål bakåt. Så att, ja, de anfaller mycket, men de startar i en defensiva position för att inte få kontringar mot sig. Eftersom Arnason och Bengtsson inte är raketsnabba. Ja, just det. En sak till som jag noterat och som jag undrar över. Har MFF blivit ett fult spelande lag? Marcus Rosenberg är alltså avstängd, utvisad senaste matchen mot Häcken i Allsvenskan. Och senaste matchen mot Häcken i kuppen, Oskar Levick utvisad. Det är, om jag nu har noterat rätt, Kari Arnason har dragit på sig 3 gula under säsongen. Anders Christiansen 3 gula, Rasmus Bengtsson 2. Oskar Levicki 2, den första på 2 i HIF är Fredrik Hellstrup och sen finns ett gäng på en då. Vad är detta? Spelar de fult eller är domarna för petiga? Jag tror det är en kombination i och för sig. Kanske inte att domarna är för petiga, men att Malmö kommer från Europaspel. Om ni tittar på internationella matcher så är det en helt annan nivå i matcherna. Sen så har de under förra året och även året innan drog de på sig en massa onödiga varningar. Alltså varningar, frisparkar långt upp offensivt, protester, och jag tror att då skapar de sig kanske ett rykte bland domarna också som de till viss del bär med sig. Sen försvarar inte de en sekund, för jag tycker att det visar ju Oskar Levicki senast. Man leder med 2-0 i kuppen i andra halvlek, så går man inte in i en duell och riskerar någonting. Sen oavsett om det blir fel eller ej, men jag tror att de har med sig lite för mycket från Europaspelet och har inte riktigt anpassat sig och borde tänka efter. Så är det. Innan vi rundar av det här, Marian, så måste vi också, och Max, så måste vi också prata om fansens betydelse. Nu står vi här framför Södra Stå och det pratas mycket om denna, ja, att det har höjt sig här i HIF. Mm, men det är de där extra procenten som en spelare och ett lag kan krama ur om man har, alltså, så att säga, stödet i ryggen. De kommer att spela andra halvlek, brukar de ju spela mot sina egna fans här nere, va? Så att jag tror att de gör den där lilla extra procenten om HIF fortsätter att det är 20-25 kvar och det här väger jämnt. Där har det betydelsen, va? Och med det sagt också, jag tror att faktiskt det här låter som en klyscha, men det klyschor är ju sanna. Det är för att det är sant. Jag tror första målet kommer bli oerhört betydelsefullt idag. Oerhört betydelsefullt. Vad säger du, Max? Nej, men jag tror som Marianne också att det kommer att sätta en standard. Alltså, det är ju test för Allan Kuhn det här med att få laget att studsa tillbaka efter cupfinalen. För det är en svår uppgift i sig själv. Supportermässigt så vet jag att Malmö gärna hade velat ha mer biljetter. De hade kunnat få in hit betydligt mer supportrar. Så att, men de brukar höras ändå. De betyder jättemycket för MFF. De finns där alltid. Och det jag vet är att det är inte heller en klyscha när spelarna säger att det betyder mycket. För att de känner att de har dem i ryggen. Så det är klart att det är viktigt. Men vi bara hoppas att det blir lugnt på läktarna också. Tänkte just komma till det. Vi står här och njuter nu i solen innan matchen. Och allt rullar på precis som det ska. Och, ja, det är ju två lag som har fans där det har hänt saker tidigare. Alltså, det känns lite så där, man sätter upp fingret i luften att, ja, vad ska man, vågar man hoppas på att det här ska gå helt lugnt i väg? Nej, det finns ju inga garantier såklart, men det, som tur är så börjar matchen klockan 3, så att om det blir några avbrott så har vi väl på oss fram till 8, eller jag vet inte vad max vi har. Men det är såklart att, alltså, matchen får inte ta 3-4 timmar liksom. Då blir ju vanligt folk less på det förr och senare. Låt det nu få flyta. Det har varit jättelugnt både i stan där jag gick igenom innan och här utanför har det varit lugnt. Som vilken annan match som helst. Kör på nu med fotbollen där inne så tar vi det därifrån. Jag skulle säga det är lite samma känsla. Vi hörde sirener en gång här för en stund sedan. De senaste åren tycker jag det har varit väldigt stökigt här utanför. Yeah. Så att jag hoppas och tror också att det blir lite lugnare
och att det blir fin stämning som det kan vara på de här derbyna. Det är ju så vi vill ha det. Och det är klart att vi hoppas och tror, och det är ju, men det är ju en helt annan känsla när vi står här. Vi vet ju att det kommer att vara en helt annan tryck när vi kommer in där. Detta är ändå ett problem, och det är klart att vi kan prata om att bara matcherna inte tar 4-5 timmar, men det handlar inte bara om det, det handlar om säkerhet också, och det är sådana aspekter. Vi måste ju få bort detta från svensk fotboll överhuvudtaget, och det är ett jätteproblem. Men ja, vi får hålla tummarna helt enkelt. Det finns en gammal tradition av att det har varit många fina matcher genom åren, och jag hoppas och tror att vi ska kunna få det idag också. Ja, men tycker det. Vi kan väl i alla fall utgå från att det blir en bra fest. Det måste vi göra. Det blir en fotbollsfest av det hela. Det ingångsvärdet måste man ha. Ja, det måste man. Jag kan ju säga så här också, att det känns, med tanke på att styrkeförhållanden har ändrats lite grann, och det har inte varit den här derbyrivaliteten inför på det sättet, utan det är strålande sol, det är mitt på eftermiddagen. Sen ska det vara lite hets och sånt på läktarna och sådana grejer, men det kommer det vara. Men som sagt var, jag tror mest att det kommer att bli en fotbollsfest. Jag hoppas nu att lagen bjuder till också med den här inramningen. Som sagt var, det är två lag som man inte riktigt vet vad de har, man har dem när de kommer in här nu. Och sånt. Jag hoppas de släpper lite på handbromsen. Vågar jag? Jag hoppas de släpper mycket på handbromsen. Vad säger du, Max? Jo, nej, men det... Fast jag kan ju säga att efter den säsongstarten tror jag att MFF håller lite i den ändå, faktiskt. Framförallt på bortaplan. Ja. Det gör de nog. Okay. Men det blir nog för god underhållning ändå, det tror jag. Lite gas, lite broms. Vi får se vad man trycker mest på för pedal. Vi fortsätter och går in nu på den nya Olympia som växer fram. Och följer en förhoppningsvis fantastisk fotbollsfest. Och därefter så fortsätter vi med rapporteringar. Det kommer ju vara live-rapportering under matchen såklart. Vi kommer tillbaka med livesändning på tv, på webben, på sydsvenska.se och på hd.se. Och sen har ni rubbet på nätet i tidningarna. Det är bara att åka med. Tack för nu.